ingenting. Tjenare och välkommen tillbaka till min kanal. Idag är inte en vanlig dag, för idag ska jag bli 14 år igen. Eller ja, jag ska återskapa några bilder från när jag var 14 år. Och jag tycker inte vi drar ut på det här med ett allt för långt intro. Så vi kör igång direkt. Bilderna jag hade tänkt återskapa är de här bilderna. Jag har väldigt stort svart hår. Jag tänker inte färga håret bara för den här videon. Men jag har väldigt stort svart hår. Hela håret är krusat. Och inte direkt speciellt smink så. Lite foundation, puder, mascara, någon vit ögonskugga. Jag tror jag har lite svart ögonskugga också. Men jag känner så här, vi börjar med sminket. Då det är enklast. Jag har ju inte direkt så mycket foundation på bilderna. Så jag tänker att jag tar lite concealer och dutta över ansiktet. Jag var ju väldigt blek på den tiden. Alltså jag busade mig inte. Så jag köper en riktigt ljus concealer nu. Det var väl typ så här. Jag tror inte jag hade så mycket mer bas. Det var liksom inte... Man la inte så lång tid på sin bas på den här tiden. Utan det var liksom lite concealer och foundation och sen så var det klart. Eller ja, puder då ska jag också ta. Sådär då, pudret lagt. Jag tror jag hade lite solpuder. Men inte mycket alltså. Vi tar bara lite på kinderna. Jag gjorde ju inte som någon contour på den här tiden. Vi gör lite så här bara. Ja, och då var det ju ögonbrynen då. Jag minns att jag använde en ögonbrynspenna från H&M. Det har inte jag nu. Jag har bara Dipbrow, så att jag får väl använda den och försöka lägga så som jag gjorde då. Alltså, jag ändrade ju inte min form överhuvudtaget i princip. Jag fyllde ju bara liksom, jag fyllde ju bara upp min egna form. De här perfect Instagram browsen som finns nu för tiden, det existerade ju som inte på den här tiden. Utan man bara drog på lite ögonbrynspenna och sen var man ready to go. Under många år så fyllde jag inte ens i ögonbrynen. Det var ju liksom en härlig kant här längst fram i ögonbrynet. Ingen brydde sig speciellt mycket. Kant eller inte kant liksom, who cares? Och om de var lite ojämna, det var ingen sån där större vikt i det. Ja, men sådär då. De var så jävla ojämn så det finns inte. Men skitsamma, min massiva lugg kommer ju täcka ögonbrynen så jag är nöjd så här. Ska vi gå vidare till ögonen? Så fan, jag använde ju kajal på den här tiden, både vit kajal och svart kajal. Och jag har varken vit eller svart. Jag får köra med ögonskugga. Svart ögonskugga. Längs fransraden bara. Sådär, nu har jag lite keff svart ögonskugga på ögonlocket. Nu ska jag under ögat också. Och det är bara liksom längst ut, typ halva ögat. Så, någonting. Nu ska jag försöka lägga det här vita med någonting. Har jag någon vit ögonskugga? Vad jag minns så var det ju rätt mycket av det här vita. Fan, jag skulle ju ha haft en kajal alltså. Det här blir ju typ ingenting. Jag tror jag ska ta eyeliner för att få en liten skarpare kant på det svarta. Och nu till mascaran då. Den snålar man ju verkligen inte med. Så jag börjar med att böja mina fransar och sen maxar jag bara på med mascara.
Oh, fuck yeah. Jag vill mig även minnas att jag böjde mina fransar när jag hade satt på mascara. Så vi kör. Vi gör det. Åh, oh, det där kändes fruktansvärt jobbigt. Alltså det ser ut som att jag bara får mindre och mindre ögon när jag sminkar mig så här. Vad är det som händer? Ja, då kör vi, böjer fransarna på den här sidan också. Jag känner fortfarande att jag inte är nöjd med det vita, så jag ska försöka, om jag sprayar setting spray eller face mist på borsten och sen doppar den i det vita, då borde det bli lite tydligare. Ja, det funkar. Det är så här, jag hade ju även vit kajal i vattenlinjen. Så jag försöker ta lite ögonskugga och lägga där. Kanske inte var så jävla bra, när kanske blir blind. Det här är nog inte bra för ögonen. Satan. Ja, vi går vidare till håret. Det är det jag är mest exalterad över. Jag har inte gjort den här frisyren på många herrans år nu. Så det ska bli spännande. Jag kanske inte ens får till det. Det man börjar med i alla fall, eller det jag började med när jag gjorde det här, var att krusa hela förbannade håret. Så det började väl med det. Och jag har samma krustång som jag använde då. Den är från typ, jag vet inte, 70-talet. Och helt skev är den. Men den gör säkert sitt jobb, hoppas jag. Jag har inte använt den här på några år. Den är jävligt varm i alla fall. Ja, vi testar. Ja, den fungerar i alla fall. Ja. Åh, herregud. Anledningen till att jag krusade hela håret var ju för att få det så stort som möjligt, för att kunna tupera upp det och sådär. Ja, jag vet inte fan. Kuken. Så. Nu tror jag hela jävla håret är krusat. Ja, då så. Då ska jag borsta ur det här. Oh fuck, vad elektriskt det vart. Då ska vi börja tupera det här då. Hur fan var det? Vilket håll ska jag ha håret åt? Jag tror jag hade det åt det här hållet. Ja, det hade jag. Ja, men då tuperar vi allting så här. Och det blir kul att borsta ur det här sen, för att det är ju ganska hejdlöst mycket hårspray som man måste använda också. Alltså det känns verkligen som att jag dödar mitt hår just nu. Jag har stora problem med det här. Det är så mycket hår överallt. Det ser ut som att jag har en hjälm på mig. Alltså jag förstår inte hur jag kunde tycka att den här frisyren var snygg förr. Jag förstår inte.
Och jag fick så mycket kommentarer när jag la upp bilder med den här frisyren. Folk är som, hur gjorde du det där? Kan du göra tutorial? Kan du berätta hur du gjorde? Ja, nu får ni i alla fall ett tutorial. Kanske typ 9 år för sent, men... Här är den. Jag har ju lösor också från de där bilderna. Och jag hittade några clips. Så jag tänkte att vi kunde... Fast det är en helt annan färg, gör det inte? Jag har inte använt clipslöst hår på typ 3 år. Jag tror jag skiter i löshåret. Sådär, nu är håret och sminket klart. Och nu ska jag sätta på mig någonting som jag typ oftast brukar ha på mig. Och det var linnen. Jag hade alltid linne på mig. Sådär, nu har jag linne på mig. Något jag också brukade ha var Adidas koftor. Såhär. Så, nu har vi det. Sanna, 14 år. Vad tycker ni om det här? Kanske jag ska börja gå så här i nutid också. Det känns som att det inte är många som har den här liksom extrema tuperade frisyren längre. Så man blir ju väldigt unik. Eller så tror folk att man har fastnat i typ 2010. Alltså det här är maxat. Maxad lugg. Fredrik? Ja? Va? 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 Får jag känna på det eller kommer jag förstöra det? Jag känner på. Det är typ mitt hår när jag duschar. Det ser ut som att jag har en hjälm, visst gör det? Ja. Kan jag inte gå så här idag då? Jo, det får du göra ifall du vill. Hur lång tid tog du att göra håret? Det var liksom så tid, det var krusa allt. Hur är krusa? Hur gör man då? Man tar slinga för slinga och gör så här. I hela håret. Ja. Hoppas ni gillar den här videon i alla fall. Om ni gjorde det så får ni jättegärna klicka på tummen upp och prenumerera jättegärna. Så syns vi i nästa video. Peace.